Klokka er straks efter 6:30, fredag morgon, ska vi instifta Rockvasan. Jag tror att vi ska ditåt. Jag är ganska ensam i spåret. Fan, det här mål- eller startområdet, det är ju hur stort som helst. Man tror att en start liksom bara är en start, men det är ju som en hel jävla, ett helt lopp i sig. Nu har pjäxorna knyter upp sig redan. Första skylten när man ser vad fan man är. Fattar vad glada de är när de kommer upp för den första långa mördarbacken här i Vasaloppet. De är dock inte lika glada som jag är, hade jag klarat av. De var så jävla drygt, det var helt sjukt. Nu är det första gången som det blir liksom skidspår här. Man kan börja åka på riktigt. Hoho! Alltså den jävla mördarbacken i början tog fan knäcke på mig. Jag är så jävla slut. Det var kallt att ligga här, men jag orkar fan inte resa mig. Jag har något gött att ta fram i ryggsäcken. Fan, den är snart slut. Nu rusar kilometerna förbi. Minutes, 9 seconds per kilometer. Sista halvtimmen nu. Och här passerar vi ett mil. Jag åker efter pistmaskinen nu som åker framme. Så en jävla skillnad på glid. Nu är spåren fina som fan här. Det är vackert här i skogen. Jiha! Alltså i Smågan. Som ligger 1,1 mil från Vasaloppsstarten. Och här får bli slutdestinationen i Rockvasan. Och nu börjar jag frysa. För nu har svetten torkat. Och sen har jag åkt i jeans. Så det blir liksom lite stelt och obekvämt här. Men nu skiter jag i det. För här är det fest. Här har jag korvmacka, blåbärssoppa och apelsinjuice. Så nu ska jag njuta av att komma i mål i den första Rockvasan. Någonsin. Ses nästa år.